Uppgift nummer två eller tre. Som ni ser här, vi har A och B, figur A och B. Vad säger du? Daniel tar slumpvis en kula ur skål A och Sofia tar slumpvis en kula ur skål B. Vem har störst chans att få en vit kula? Ska vi titta? I A, sannolikheten att det är vit är en tredjedel, alltså bara en vit av tre stycken. I B, sannolikheten att det är en vit är 2/5. Och det här är 0,40 och det här är ungefär 0,33. Så ser ni att det här har störst sannolikheten att man får vit kula. Då blir det Sofia då.